Utav jord. Anton vinner Jörgens serv. Vi har 10-5 när Jo nu ska serva igen. Serven så fort nu. Han låter bollen stötta och så får skruven dö ut undan för undan. Sen sätter han hit racketen. Åh, vad fint han spelar! Här får, ja, det här ska vi nog kalla för världens svåraste backhandslag. När han rusar in det där slaget. Han springer in det. 6-12. Det finns ett svagt hörn där. Det är just backhand. Men han har tagit ett steg längre in mot mittlinjen. Ja, det brukar vara nästan alla fensattare oroliga hörn där ute. Där Jörgen är uppe i en 15-9 ledning i det tredje setet. Vi har 1-1 i set. Det här släpper inte Persson i det här sättet i alla fall. Han utklassar Yu Shantong nu i två set. Oj, oj, oj. Dålig match. Nästan ingen spel om bollen. Första set överlägset kinesisk seger tack vare serv. Och Jörgen gick mest omkring och funderade på hur han skulle klara upp serven i det andra setet. Så att han var aldrig i närheten av det första. Och sen har kinesen då inte varit i närheten av vare sig det andra eller tredje. 21-10, 21-9. Får jag tala om två svenska VM-finalister nu då? Gör du det? Men inte du! Yang Jialiang, världsmästaren i bild. Ja, ja, det var nästan ett leende där genom tid. Med, ja. Ja, vad ska Yu Shantong göra? Han måste ju för det första vinna sin serv igen nu. Ja. Det är inte bara speltekniskt gör den över. Mentalt. Vi ser ju på han inte mogen för sådana här stora uppgifter nu. När Jörgen har ju ett speltempo.
motståndet. Han kan förlora ett första set, han kan leda med 2-0 och det blir 2-2 som mot en kines och ändå komma tillbaka och vinna ett överlägset skiljeset. Det här såg ju mycket viktigt nu. Det första med kinesen. Ska han få igång sin serv så måste det nog ske nu. Han har fått råd om att försöka skruva upp tempot ännu högre. Att det ska vara så missar han sin första serv i matchen. 1-2. Oj. Så här spelar Jörgen Persson när han spelar som bäst. Backhand à la Persson. Och det är 4-1 till Jörgen. I kinesens serv i det fjärde sättet. Här kommer backhanden. Det är pissgrapp. 4-1, Jörgen Sörd. Persson så här. Så kommer det här att bli VM-tävlingarnas snabbaste match i de sista tre omgångarna. En serve kvar för Jörgen, 7-2. Åtta 2 till Jörgen Persson och ledning 2-1 i set. Ytterligare med serving. Kom den här långa fina. Men den hittar ju Jörgen direkt. Sen kan han inte slå förbi det. Han slår inte så hårt va? Det är lätt att ballongplocka mot en sån här liten pennpassare. Han slår kvick men inte hårt. Apropå tändpassning, ja, nu får vi uppleva antagningen för första gången sedan 1975. Finaler i herrsingel och herrdubbel utan tändpassare. Det har inte hänt sedan 1975 när Ungern och Jugoslavien dominerade finalerna. Tror jag att vi får två svenska i final nu? Nu tror jag det. Vad har vi? Vi har 5-9. 6-9. 9-6-15. Det var 11 kineser i första omgången. Det var 8 svenskar. Det var 5 kineser i åttondelsfinal. Det var 3 svenskar i åttondelsfinal. Det var 3 kineser och 3 svenskar i kvartsfinal. Det är 2 svenskar och 1 kines i semifinal. Och nu är frågan om det blir 2 svenskar i final. Det är otroligt om det är så som det blir. Jörgen 10-6. Jag tycker det otroliga redan har skett att vi har gått förbi Kina. Övriga Europa här har ju hela tiden trott att det var omöjligt att komma ikapp Asien. De trodde snarare klyftan bara skulle vidgas. Och så att säga visa att det gick. Och till och med har gått att gå förbi Kina. För nu är vi bättre på här sidan vill säga. Och vi är också kapp mentalt i... lagfinalen man fick 4 skiljeset. Jörgen Persson har under singen vunnit 3 raka skiljeset mot kineserna. Och nu ser det ut som man skulle göra 3-0 på den här unge Jörgen. 3-1. 3-1. Och då betyder det
att Sverige totalt under de här två veckorna har besegrat Kina med 9-4. Stämmer. Det blev 5-0 i lagtävlingen och sen har det blivit ytterligare 4 segrar. 7-15. Och Jörgen då går upp 22-0 fram till finalen. Och vinner Jörgen det här nu så är det svenskt VM-guld och svenskt VM-silver redan klart. Det är bara fördelningen mellan Wallner och Persson som återstår. 8-15. Nej, här upp. Lena Öst och Sören Alén. Nu får ni sitta på läktaren i finalen. Nu får ni inte coacha längre i detta VM. Vilket öde för dessa coacher att inte få coacha en VM-final. När de har Wallner respektive Persson där. Jag tror de är nöjda. Gott öde. 16-9 till Jörgen. 2-1 i set. Däremot så kan jag tänka mig att det finns svenska tv-tittare som inte tycker att det är spännande nu. Men jag tror å andra sidan att det också finns många som kan sätta sig till rätta och njuta av en helt svensk och mycket välspelad final. För det är alltid bra bokande när svenskarna möts. Vi ska ju sent glömma semifinalen i Paris i fjol på EM mellan Appelgren och Gio. Och mellan Jörgen och Gio har gått många fina matcher. Det kommer bli en sådan i eftermiddag också. 17-11 nu för Jörgen. Jörgen Persson, tre bollar ifrån sin allra första VM-final i singel. 19-11. Det här är utklassning. 11-21, 21-10, 21-9. Ja, han har nästan lämnat ett set i handikapp. Jörgen Persson har 9 stycken set på matchbollar. Och när han står in där nu så är Sveriges VM-guld klart. Innan finalen är spelad. Ja, Sveriges bästa VM genom tiderna. Suverän. Nagoya 1971 var ett stort år när 18-åringen Stellan Bengtsson blev världsmästare. 1973 i Sarajevo. När Sverige för första gången blev lagmästare och dessutom vann Stellan och Kjell Johansson finalen i dubbel. Men 1989 i Dortmund slår alla rekord. Och här skrivs inte bara fingershistoria utan stor vän.